Hej, nu får vi att höra annan parst av krimi-hoyrispælinum Leitar og Finnur. Leitar og Finnur två detektiver, og I dag de stadter I Gásadalstunnilin. Hva skulle de her? De løykande Jakob Veie, Hans Paul Torkar, Helge Dahl Mikkelsen, Jan Djurus, Herleif Hammer, Erling Isholm og Kristianna Winter Poulsen. Nu får vi att lusta efter krimi-hoyrispælinum Leitar og Finnur. Her kjemur søvan Leitar og Finn. Ta og tar bæði sneitarnir som fenga allar snøytararnar. Finnur han leitar, men leitar han finnur. At du jo deltøy som fyrvær vel krekvar. Leitar stinnur, Finnur ein pinnur. Leitar og Finnur, Gita hver vinnur. Leitar og Finnur, Smuja og sneida. Ta ui mar sanna, færen til neida. Nu torgrøymor, Gita hver fenga han skal. Han skal fengas, ja. Finnur han leitar, men leitar han finnur. At du jo deltøy, som fyrvær vel krekvar. Leitar stinnur, Finnur ein pinnur. Leitar han Dosh larm, det tål ju slett. At vi ólukkan skal ta bort eisne dreva til Gásadalstunnilin. Koma presta ned til 9:12 morgenen, just som jeg lærte første kålaen opp. Og så grånen og marsjonne da en hørte at jeg skulle lengt ut av bygd. Her blir så ikke kåla få til lustjore. Hvordan skal jeg eisne klare å være så langt ut av bølanden lykka til morgen? Så vil jeg ta bort ikke skje meg hvor jeg sluska vi. Ja, jeg kommer, men du behøver ikke røyna på det, så det er som veldig prakt. Alt kommer finne ur en kølder. Alt kommer finne ur en kølder! Lufterna. Allt som det gott av ut jag byggator. Naturen, bövaren, säljaren och fåglanljónen. Oj, som vi har långt sättes ner. Det var alldeles bara natur du drassar mer till att leta efter, hur sier man ikke hva vi skulle til og hva tre man skulle gjøre vi? Fino, Leitar. Jeg skal nok se deg hva vi skulle. For nu det nok at du veist at vi skulle arbeide næst øvrelse. Nu skal vi bare lette på kanellikene inntil mino, og så færer vi nian i heien. Nian i heien? Mener du at vi skulle gænga rundt i vaden, græs, ron og seiasparlån? Det er faktisk ikke med til utan å se meg hvor. Ok, så først da vita med det. Vi skulle nina kanna gå der stekka i Gásadalstunnilin sinne. Ha? Ja, det visste du ikke. Det var for en gang til å gjøre tunnelen, ha? Jo, det er problem. Arbeid i tunnelen ble stekka, og nu er spurningen om det ikke torker ytterligere som å finne vilsen i Tinkanese tunnelsmalarran har han hjulpet seg. Det er en ildgrunn om at han fastgjør her oppe. Ein torgrymur, åtte salvuk fyr, hørn og bøten, side pura kvir. Hittle torgrymur, hva hever du nå funnet oppa? Tæva titt balder hafe muin, som leie Sigmunds ring i skruin. Hittle torgrymur, hva hever du nå funnet oppa? Om allt för jag land, alla folk med du är gam. Det är det bänken till mig. Men I har jag problem, den djäva märksen. Det är Leitar Finn, vad vill jag höra med givarnin? Jag är det torgrymmer brösta löj, och jag är allan haunarboj.
Ytterligare tar krumor. Hela tun och få mig upp här. Vi kommer bära lätt och kan tänka inte skit. Vi kommer efter dem natten i kväll där innanför. Är det läge mina? Jag går en bägen. Jag själv om det är läge. Jag ska ha något som klarar att det kommer. Nu, damer det kom. Ja, och damer ser dem igen. Ja. Men vi må färra nu. Ja, farväl. Det kona var löjen. Hon ser ut som drack cola kvar einaste där. Men Tino, kom lät oss njuta av turen. Tänk och skott väck här. Det var en frallig turen. Hur så länge ska vi gänga? Ja, vi skulle bara gänga ner genom dalen. Och så skulle vi gänga den för 100 meter upp efter som backan. Här, du sagt att akkurat det här att vi har så högt ner. Skulle vi gänga så länge? Jag kan se för mig. Jag klarar vid allt. Nej, varsågod. Stäck rätt nu. Vi delar på innan vägen. Vi skulle bara lycka. Nej, han har inte bara packar sagt alla tøyna. Ja. Jag orkar mig. Vi må ta en paus här. Du gör som du vill, jag sätter mig. Okej, men. Men sen inte bara 5 minuter. Jag säger det ute. Han har skojt bort av ute i skit i naturen. Nu måste jag kasta upp löjvet då. Så är det inte tunneln så vi skulle leta efter? Året som häppne. Kan det? Jag skilter en fläckamaskin. Så först glädjer jag något. En fläckamaskin har allt här uppe. Jag fick jag bära till. Hur långa läckna? Lommalikna, nej. Jag tyckte inte en sån. Nej, jag kan ta dem till den. Minns du inte? Du har bestämt inte ge mig något som helst i det. Först har jag med vi. Och nu måste ju så garmist löjv av det här. Nej, jag kan inte säga att jag har snackat några lommalik. Jag vet så simmer. Vi är ändå klara för att äntligen är en ordentlig detektiv till. Så vi må klara att vi ses med i lomman. Vi puttrar med munnen till som vi förstår över lomman och inte lomman lite.